Hej och välkommen till den här föreläsningen som kommer att handla om entreprenörskap. Mitt namn är Marcus Henriksson och jag utbildar SO-lärare. I den här föreläsningen så kommer jag att gå igenom vad entreprenörskap är för någonting. Jag kommer prata lite om olika sorters entreprenörskap. Jag kommer berätta lite grann om vad som krävs för att man ska få till ett framgångsrikt projekt. Jag kommer prata om olika roller, jag kommer prata lite grann om olika ledarstilar och sen som vanligt så kommer jag att avsluta med lite diskussionsfrågor och mina källor. Men låt oss börja med att titta på vad en entreprenör är för någonting. Jo, en entreprenör är en person som antingen driver ett företag eller ett projekt. Alltså att man har ett bestämt mål. Så det är en person som försöker att förverkliga en idé och ha en sorts ambition att nå någonting i framtiden. Och det kan ju vara att man då har ett band eller ett företag där man säljer en vara eller en tjänst eller helt enkelt ett skolprojekt. Men det att man hela tiden jobbar emot någonting och att man kan följa en viss process. Men generellt när man pratar om entreprenörer så pratar man om människor som driver företag. Det är för att det är det vanligaste man tänker på när man pratar om entreprenörer och entreprenörskap. Men det finns också olika sorters entreprenörer. Det finns de som jobbar för att försöka få till en social förändring. Alltså att man jobbar för samhället. Det finns också entreprenörer som jobbar mer kulturellt, det vill säga för kulturen och försöker på så sätt få till en positiv förändring där istället. Och sist men inte minst så har vi kommersiellt entreprenörskap där man helt enkelt då jobbar för att försöka tjäna så mycket pengar som möjligt. Det kan också vara såklart en kombination av de här olika. De utesluter oftast inte varandra utan man kan ha både socialt och kulturellt. Eller kulturellt och kommersiellt, eller till och med alla tre. Men det här är då olika exempel på olika sorters entreprenörskap. Och jag hoppas att ni förstår skillnaden emellan de här. Om vi tittar på vad som är bra att ha med sig om man liksom, vad ska man säga, vill bli en framgångsrik entreprenör så är det olika kunskaper och färdigheter som är extra bra att ha. När det gäller kunskaper så är det ju hur marknadsföring funkar, hur ekonomi funkar framförallt. Men när det gäller färdigheter så är det istället bra att vara exempelvis kreativ. Det vill säga kunna komma på nya idéer och se saker ur nya perspektiv. Att vara strukturerad, det vill säga det att kunna planera saker. Ansvarstagande, att liksom inte bara hoppa in i olika saker utan att man vet vad som gäller. Och att man också sen står för de beslut man har fattat. Samarbetsvillig, att man kan samarbeta helt enkelt med olika personer. För även om det är du som är chefen så krävs det helt enkelt att du också kommer överens med alla andra i företaget. Eller i projektet för att det ska lyckas. Handlingskraftig, det vill säga det att när du har bestämt dig för någonting, se till då att det genomförs. Väldigt många människor faller och misslyckas med ett projekt eller ett företag därför att de helt enkelt inte är tillräckligt drivna. Att de orkar liksom inte göra det som krävs. Och sist men inte minst så har jag också valt att nämna pålitlighet. Det vill säga att man vet att du är en person som man kan lita på. För det krävs att inom projektet eller inom företaget att man kan lita på varandra. Annars så blir det lätt att man börjar, vad ska man säga, göra olika saker. Man börjar liksom hamna i bråk och konflikter. Och det kan leda också till att företaget eller projektet faktiskt, ja, företaget då går i konkurs eller projektet misslyckas. En annan sak som är väldigt bra att, vad ska man säga, förstå när det gäller entreprenörskap, det är det man kallar för divergent tänkande. Det vill säga att kunna tänka utanför boxen. Och idag när det finns redan väldigt många företag och andra typer av projekt
så har det blivit allt mer viktigt att man helt enkelt kan komma på någonting som ingen annan har kommit på eller tänkt på ett sätt som ingen annan har tänkt på. Och det är det som är divergent tänkande. Det vill säga det att man tänker annorlunda. För då kan man kanske tänka på någonting som andra har missat. Och det är oftast det som blir nya framgångsrika företag eller projekt. Jag tänkte nu att jag skulle berätta lite kort om de olika delarna i ett typiskt projekt. Det är först det man kallar för förstudie. Sen är det planering. Sen är det genomförande av projektet. Och sen är det avslut av projektet. Och generellt en sorts förstudie, det är ju att man planerar helt enkelt, vad ska man säga, för hur det här projektet, eller om ens det här projektet kan lyckas. Så det är att man gör olika typer av undersökningar där man frågar folk ute på stan, kan vara kollegor, kompisar, om de tror och tycker att det här är en bra idé överhuvudtaget. Det är för att annars är det ganska dumt att bara liksom starta igång någonting och sen visade det sig att det här var ingenting som någon gillade överhuvudtaget. Det var någonting som inte gick att genomföra. Så förstudien är väldigt viktig. Och det är dels att du sitter och funderar själv, kanske gör din egen research. Men också att du försöker med hjälp av andra försöka ta reda på hur bra är egentligen den här idén. Planeringen, det är ju mer att du lägger upp hur ska det här genomföras på bästa sätt. Vad är det som behövs för att genomföra det här projektet? Och sen så är det då själva genomförandet, det vill säga hur helt enkelt gör vi för att det här ska nu lyckas. Och sen avslutningen, då försöker man analysera hur bra gick det här projektet. Blev det som jag hade tänkt mig? Vilka lärdomar drog jag? Sådana saker. Det är också så att man behöver olika typer av människor i en, vad ska man säga, i ett projekt. Och här är några sådana här klassiska, vad ska man säga, indelningar. Där man har projektledare längst upp, antingen en eller flera. Sen också det man kallar för beställare. Det vill säga de som då beställer saker som behövs för att det här projektet ska lyckas. Sen också en styrgrupp som sköter själva utvecklingen av projektet. Sen kan man, om man vill, ha extra medlemmar med olika typer av uppgifter. Och sen en så kallad referensgrupp. Det vill säga de människor som man tror är intresserade av projektet. Både de människor som eventuellt kan bli kunder, men också investerare. Människor som kan bidra ekonomiskt för att det här, vad ska man säga, projektet ska lyckas. Och jag tänkte nu att jag ska berätta lite grann om framförallt ledare. Därför att det behövs oavsett vilken typ av projekt eller företag som man driver. Och det kan vara viktigt då att förstå att det finns olika saker som är bra att ha om man vill bli en framgångsrik ledare. Exempelvis att man är en person som både kan pusha men också kanske vara lyhörd. En person som är tydlig och rak men som också ger beröm vid rätt tillfällen. En person som kan inspirera och ha en vision. Men samtidigt en vision som går att förverkliga och som erbjuder stöd och finns där när man behöver den. Så jag har valt att också ta med den här bilden för att försöka förtydliga det här. Det vill säga det att en väldigt dålig ledare, det är generellt sett en person som inte, vad ska man säga, driver de andra på rätt sätt. Utan som bara sitter där och bestämmer och liksom kastar ut befallningar, vägrar liksom vara med, vägrar driva på. Utan generellt, den som blir väldigt framgångsrik ledare, det är en person som föregår med gott exempel, som finns där, som pushar, som är med. Men som ändå har den här, vad ska man säga, ledande rollen. Men det är också viktigt att förstå att det finns olika typer av ledarstilar eller ledartyper. Här så har ni ett exempel på det jag kallar för den aggressive. Det vill säga att det är en person som försöker pusha men som kanske gör det hårt med liksom, vad ska man säga, befallningar men också liksom, vad ska man säga, väldigt snabbt, pang, det ska vara pang, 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 pang. Och det har vissa fördelar men det har också en hel del nackdelar.
Generellt så skulle jag säga att det den här ledartypen passar bäst för, det är att driva fram en snabb eller stor förändring som då måste ske på kort tid. Det vill säga att den aggressiva ledaren passar väldigt sällan i ett långvarigt stabilt projekt som rullar på år efter år. Utan det är istället bra för korta liksom inhopp då man vill få till någonting snabbt. Och där det behövs de som är väldigt liksom aggressiva på för att det här ska funka. Som exempelvis Gordon Ramsay som ni såg på bilden här tidigare. När han försöker rätta till liksom restauranger som har fallerat. Men ändå så har den här ledartypen blivit accepterad av väldigt många. Används generellt mycket inom amerikanska militären, inom andra länders militärer. Används också som oftast exempel på bra ledare i olika typer av företagskulturer. Och framförallt om man tittar längre bakåt i historien, början av 1900-talet och sent 1800-tal. Men allt eftersom så har väldigt många människor insett att den här aggressiva ledaren kanske inte passar bäst för vanliga företag. Utan snarare för korta inhopp. Den aggressiva ledarens raka motsats det är istället det jag kallar för den gode ledaren. Som kännetecknas av att hen är ödmjuk och lyhörd, lyssnar och finns där. Det vill säga inte alls aggressiv, inte alls så här på utan väldigt, väldigt lugn, harmonisk. Påminner väldigt mycket om en psykolog liksom som finns där för de anställda eller projektets medlemmar och bara lyssnar och försöker liksom se till så att alla kommer överens. Och på senare tid så har väldigt många börjat titta på den här ledartypen och kanske förstå att den här ledartypen har många styrkor. Framförallt därför att det har resulterat i att väldigt många av medarbetarna blir både glada och nöjda. Vilket i sin tur också ökar lönsamheten faktiskt ganska rejält. Och forskningen de senaste åren har visat att just den här ledartypen har varit väldigt framgångsrik. Även fast majoriteten av befolkningen har trott att det är den här aggressiva som är den framgångsrika. Och den här, vad ska man säga, lyhörda ledaren, det är mer än så här. Nej, det där är nog inte bra i det långa loppet. Det där kan inte liksom leda till någonting positivt. Ja, det är väl bra att han lyssnar och finns där. Eller hon lyssnar och finns där. Men liksom, man tror inte att den är framgångsrik. Men det här är någonting som har visat sig vara falskt. Sen så skulle man också kunna argumentera för att det kanske är bäst att hitta en balans mellan de här olika två ledartyperna. Och det finns också en sån som jag har kallat för den balanserande ledaren. Som kännetecknas framförallt av logik därför att man försöker då vara aggressiv i rätt tillfällen och snäll vid rätt tillfällen. Men att man generellt håller sig någonstans däremellan. Det är lite roligt att Sverige har faktiskt av många länder i världen sett som en förebild när det gäller både entreprenörskap men också när det gäller ledarskap. Och det finns olika undersökningar som faktiskt har konstaterat att Sverige är nog bäst i världen på just ledarskap. Framförallt då de här forskarna som jag nämner här vid Handelshögskolan i Schweiz. Som hade då rankat 60 länders konkurrenskraft inom olika områden när det gäller just ledarskap. Och det som generellt utmärker då den svenska ledarstilen är att medarbetarna har väldigt stort inflytande över deras arbete. Och att ledaren finns där för att lyssna på dem och ta hänsyn till deras önskemål. Men att man sen försöker balansera de här önskemålen med vad man själv tycker då behövs för företaget. Framförallt då ekonomiskt. Så att man försöker hitta en balans däremellan. Men till skillnad från andra länder som exempelvis då USA så är den svenska ledarstilen väldigt så här snäll därför att man lyssnar på de anställda man finns där. Den amerikanska ledarstilen generellt är istället att man kör den här mer aggressiva liksom. Och man kan ifrågasätta hur bra det egentligen är. En annan sak som är viktig att förstå när det gäller att driva ett projekt och det här med entreprenörskap, det är ju att man måste samarbeta inom gruppen för att lyckas, för att nå framgång. Man måste kunna prata med varandra, lita på varandra, försöka hitta varandras starka och svaga sidor och hela tiden jobba på att förbättra sig själv och varandra. Det är också därför väldigt många företag idag sysslar allt mer med teambuilding och lägger allt mer pengar på den typen av verksamhet och aktiviteter. Därför att det stärker då gruppen och samarbetet inom gruppen
Och forskning visar att det här är jätteviktigt om man vill få till ett framgångsrikt projekt eller ett framgångsrikt företag. Här har ni en lista på kända företag i världen, vilket jag tänkte kan vara bra när vi går igenom saker som har att göra med entreprenörskap och företag. Ni ser Nike, Amazon, JP Morgan, IKEA, Volkswagen, Ford, Volvo, Visa, Shell, Yahoo. Det finns ju hur många som helst. Men vad är det då som gör vissa företag mer framgångsrika än andra? Tittar vi ekonomiskt så är det generellt sett banker och oljeföretag som lyckas bäst. Men det har att göra med det faktum att de har, vad ska man säga, helt enkelt väldigt höga vinster på de saker som de sysslar med. Däremot om man tittar på andra typer av företag som exempelvis IT-företag, så det visar sig att de här företagen har ju verkligen exploderat de senaste åren. Jag menar, oljeföretag och banker, de har vi haft väldigt, väldigt länge. Medan IT-företag, det är någonting relativt nytt. Ändå så har deras vinster också ökat rejält de senaste åren. Företag då som exempelvis Google, Apple och Microsoft. Och det är också de här företagen som främst, alltså unga människor vill jobba inom. Det är väldigt attraktiva företag. Frågar man liksom generellt folk vad de vill jobba i för företag, så säger väldigt många människor idag Apple, Google, Microsoft, Amazon, Facebook. Så jag tänkte nu att jag ska berätta, vad är det som gör då att väldigt många människor vill jobba inom just de här företagen? Låt oss börja med Google. Alltså titta bara på den här arbetsplatsen. Det Google försöker göra, det är att du ska vilja gå till jobbet. Man lägger in roliga leksaker, färger, former. Det finns mat tillgänglig lite överallt. Och inte då dålig mat, utan så här mat som generellt sett människor vill käka. Så att man försöker på alla sätt vilja få människor att gå till jobbet. Och det här är någonting som har liksom revolutionerat företagandet de senaste åren. Tidigare så brydde man sig inte mycket om sådana här saker. Men man har insett att det är det här som gör människor mer produktiva. Att de helt enkelt trivs på jobbet. Och man har varit, väldigt nytänkande när det gäller just det här med arbetsplatser och hur man ska få människor att bli ännu mer kreativa och ännu mer aktiva. Man har insett att det med flexibla arbetstider och dagar, det är jättebra. Därför att det får människor att helt enkelt nästan vilja arbeta mer för att kompensera, i och med att man fick kanske ledigt på en tid som man själv uppskattade. Också att man har väldigt, en kreativ arbetsplats. Perfekt ljus som får människor att bli pigga, inte trötta. Att man har en inredning som får människor att tänka i nya banor och bli liksom så här, få mer positiv energi istället för tvärtom. Och stolar som inte ger dig ont, utan som är väldigt sköna och komfortabla att sitta i. Men det är också att man inte bryr sig riktigt om hur du klär dig. Tidigare så var det väldigt viktigt inom olika typer av yrken att du klädde dig på rätt sätt. Det här struntar Google fullständigt i. Det viktiga är att du trivs på jobbet, att du kommer till jobbet och att du är produktiv på jobbet. Och det är allt fler arbetsplatser, både i Sverige men också inom världen, som börjar tänka på det här sättet. Det kanske är bättre att folk får ha flexibla tider. Det kanske är bättre att vi liksom lägger lite pengar på inredningen, för det är ändå här människor ska sitta och jobba. Ja, alltså massvis, förhoppningsvis massvis mår. Och varför ska vi bry dig om hur du klär dig när det viktiga är hur du faktiskt kanske presterar, vilka kunskaper du har att bidra med. Och sen också såklart demokrati, att alla får vara med och bestämma. Det vill säga det här som framförallt utmärkte den svenska modellen. Och även om vi tittar på Apple så är det faktiskt lite grann samma sak. Och Apple, som ni vet, grundades av Steve Jobs. Men det är samma sak där. Man tänker att nöjda medarbetare är lika med ett bra resultat. Så man försöker också med bra ljus, med flexibla tider. Man försöker dessutom ge alla medarbetare allting de behöver för att de ska kunna lyckas göra det arbete som krävs av dem. Så när det gäller liksom tekniken så snålar man inte på det, snarare tvärtom. De får tillgång till allt.
vilket många anställda verkligen uppskattar. Så man snålar inte på personalen. Men det här gäller ju då de människor som arbetar framförallt i USA och som har de här formgivande jobben, designjobben och sådär. Tittar vi istället på de som arbetar med att plocka ihop själva produkterna så ser det lite annorlunda ut. Jag skulle ju varken säga att det där är en kreativ arbetsplats eller en särskilt jättetrevlig arbetsplats att jobba på generellt. Och det spelar ingen roll återigen nu om vi pratar om Microsoft eller Google eller Apple, utan generellt de som monterar ihop produkterna, de har inte särskilt trevliga arbetsplatser. Men det här är någonting som kanske kommer att förändras i framtiden. Vem vet? Men i dagsläget så skulle mycket kunna förbättras, om vi säger så. Och personligen så tror jag ju att man inte har satsat mer på de, vad ska man säga, vanliga anställda eller de anställda som är längst ner. Det har att göra med att de inte är lika ekonomiskt lönsamma som de som är högre upp. Och att man då prioriterar de människorna först. Därför att det är de människorna som man framförallt vill ha kvar. Man resonerar lite grann som att de som är längst ner, de kanske man kan liksom byta ut på ett annat sätt. Så det har alltså väldigt mycket att göra med ekonomi. Så tro inte att företagen bara fixar till det för att anställda ska vara nöjda och glada. Hade det visat sig att det hade varit ekonomiskt lönsamt att göra tvärtom så hade förmodligen väldigt många företag gjort tvärtom. Men i och med nu att det har visat sig lönsamt för väldigt många företag att satsa mer på personalen och framförallt om personalen är lite dyr, då gör man det. Oavsett om det gäller teambuilding eller nya kontorstolar. Men jag hoppas nu att ni har lärt er lite mer om vad entreprenörskap är för någonting, olika sorters entreprenörskap, olika roller inom ett företag eller ett projekt, olika ledarskapsstilar, men också som sagt varför vissa företag är mer framgångsrika nu för tiden än andra. Men är det så att du vill fortsätta sitta ner och diskutera sådana här saker så skulle jag rekommendera de här frågorna. Vad tror du är viktigast för att få ett projekt att lyckas? Och vad tycker du om de olika företagens arbetsplatser? Vilket företag skulle vilja du jobba på och varför just det? Och vad visste du om entreprenörskap sedan tidigare? Har du lärt dig någonting nytt under den här föreläsningen och i så fall vad? De källor jag använt mig av för att göra den här föreläsningen och videon är bland annat Forbes.com, What the Ideal Workplace of the Future Looks Like, Peacon som är en sorts blogg men som handlar framförallt om Googles företag. Jag också tittar på en sida som heter www.motivation.se, Sverige världsbäst på ledarskap, och en sida som heter www.europeanbusinessreview.com, Look at the world's most successful companies. Men är det så att du fortfarande undrar över någonting eller har en fundering, lämna en kommentar eller skicka jättegärna ett mail till mig, så lovar jag att kika på det så fort jag bara kan. Annars så får jag önska dig en fortsatt bra dag. Ha det gott så länge hörni. Hej!